hade jag nu haft en hatt så skulle jag ha tagit av mig den. Men jag bugar istället, Christian, och gratulerar till att bli lite världsmästare. Stort tack. Hur känns det? Jag tuggar på det ordet lite grann. Ja, det är en väldigt stor glädje och det är något som man har drömt om sedan man var liten. Och ja. Du får berätta om den här magiska söndagen. Ja, det vi låg under med 4-0 i, nej 3-0 i halvlek. Och så gör de 4-0 på en hörna direkt efter halvlek. Och vi är väl skapligt nedsugna av energi. Och så börjar vändningen liksom. Vi gör 1-4, 2-4, 3-4 och sen 4-4 och så till slut 5-4 då, som jag tycker är helt sjukt egentligen. Det var galet. Och det är du som får göra det avgörande målet. Ja, det var riktigt stort. Ja, det är kanske en dum fråga, men det måste vara det mest fantastiska mål du har gjort hittills. Ja, det är det största jag gjort hittills. Så. Det har blivit mycket uppmärksammat efteråt. Hur tar du en sån sak? Ja, det är lite ovant, men man vänjer sig väl. Det har varit lite tidigare här och där. Så. När du kom tillbaka till träningen här, vad fick du för reaktioner från de stora klubbkompisarna? Ja, det var en massa kramar och hejande. Massa grattis överallt av alla. Så livet leker just nu? Ja, verkligen. Men nu är det annat som väntar, både för juniorerna och A-laget. Den roligaste kanske ändå finns kvar den här säsongen. Ja, slutspelet med J20 och A-laget här kommer bli väldigt stort. Vad är din dröm? Ja, det är att ta 2 guld till. Ja, det skulle vi alla vilja önska. Men tack för nu och önska lycka till i fortsättningen. Stort tack. Jag först vill jag ta tillfället i att gratulera en världsmästare. Martin, du får berätta lite om vad som hände. Ja, tack så mycket först och främst. Vi var i Varka och spelade P21 VM. Mötte Ryssland och Finland i dubbelmöte i gruppspelet. Vann 3 matcher i gruppen och förlorade in mot Finland. Gick till final och mötte där Ryssland. Och vi vann med 3-2. Gjorde mål i sista minuten. Det var ju egentligen vad vi hade räknat med, det skulle bli final mot Ryssland. Och blev matchen i finalen som väntat också? Ja, det kan man väl säga. Jag menar, jo, alla finaler är alltid jämna. Vi vann ju gruppspelet med 5-2 och 7-0. Och då gick ryssarna upp på oss och pressade. I finalen stod de på egen planhalva och då blev det lite svårare. Så vi gjorde 2 hörnmål och 1 långskott. Känslan efteråt? Väldigt, väldigt skön. Det var en dröm som gick i uppfyllelse. Är det största har du varit med hittills? Ja, hittills så är det. Din roll i matcherna, vad var den? Jag spelade på defensiva mittfältet. Sedan så var jag även back och halv på utvisningar. Du fick mycket speltid med andra ord? Ja, det fick jag. Men du är inte sliten nu när seriespelet drar igång igen? Nej, och vi spelade ju förra helgen så jag har haft en vecka och återhämtat mig så jag känner mig på gång. Så du är beredd på många hårda tuffa matcher både i J20 och i A-laget nu? Jajamän, det ska bli riktigt roligt. Det ser vi fram emot och lycka till. Tack så mycket.